Zombie Apocalypse. Och det rullar. It is rolling. Rolling, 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 rolling. Tjena, läget, like what's up, bro? Till er som är negativa, flabben! Jag dukar till maten. Allt är bra med er. Allt är bra med mig. Jag ska testa nummer 2 i serien av Sweden Rock, Get a Grip. Den här är lime grapefrukt. Sockerfri, givetvis, ni vet det är min grej. Den luktar bara grapefrukt. Har jag inte testat den annan med grapefrukt? Jag är ganska säker på det. Eller om jag tyckte den smakade så. Cheers, mate. Hej. Du är inte fel alls. Hej. Jag blir jätteförvånad. Alltså den smakar grapefruit. Jag känner inte limen. Men det är väldigt behagligt. Jag har berättat den här historien för om när jag var liten. Min mamma hade sådana bantegrejer för sig. Så då hade hon en halv grapefruit som man då ska äta. Och så trodde jag det var någonting annat. Apelsiner var det. Och tog liksom. Jag vet inte om jag tog en stor tuga eller vad det var. Som en snippa ammoniak liksom. Wow, det här var jättetrevligt. Stark 4. Boom, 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 boom. Stark 4. Det är fritösen som är klar. Det här blev liksom en det blev inte så mycket snack i den här utan det blev att testa. Jag testar alltså Sweden Rock, Get a Grip, lime grapefrukt. I min fina MFF-glas. I min fina MFF-glas. Mitt fina med stampen 77 där. Alltså för att vara så dyra så tycker jag att trycket håller väldigt dåligt. Den här var riktigt god. Har ni testat dem? Om ni har testat dem, skriv gärna det. Ni kanske vet om det finns fler sorter än de två jag har testat. Hojta. I övrigt önskar jag just dig en riktigt fin dag, kväll, helg, natt, morgon när du nu ser den här. Lämna en like. Som sagt, skriv en kommentar. Bara inte vara en drickan. Du kan bara skriva tjena tjena. Idag har jag haft en bra dag. Ha det bäst. Och prenumerera.